Jag har dykt i Kosterhavet och vid Väderöarna i många år. Och jag reagerade kraftigt när jag plötsligt såg att Länsstyrelsen ville införa dykförbud vid flera av mina favoritplatser. Jag har svårt att förstå syftet och behovet. För mig har det varit självklart att som dykare lämnar man inget annat än bubblor efter sig. Och man tar inget annat än bilder. Det är det här det handlar om. Ögonkoraller. Det är inte så många som känner till att vi har levande korallrev i Sverige. Med en artrikedom som skulle kunna jämföras med sina tropiska motsvarigheter. Men här hos oss återfinns de först på 80-120 meters djup. För inte så länge sedan hade vi 6 stycken kända ögonkorallrev i Bohuslän. Med tiden har de mycket känsliga reven trålats sönder och idag återstår endast några spillror av levande rev på 2 av de ursprungliga platserna. Detta vid Säcken i Kosterhavets nationalpark och vid Djuprännan i Väderöarnas Natura 2000-område. Länsstyrelsen i Västra Götaland vill nu utöka skydden för de sista kvarvarande ögonkorallerna som vi har i Sverige. När det gäller ögonkorallen så är ju den våran mest värdefulla art i havet här. Det är bara här vi har den på västkusten. Och det är en hotad art, ett hotat habitat. Den hyser ju en väldig massa andra arter. Så därför ser vi ju det som väldigt viktigt att skydda den. Så långt låter allt rimligt och begripligt. Men förslaget har kommit att bli mycket kontroversiellt. Vi har trålförbud, vi har fiskeförbud, vi har ankringsförbud och nu har vi också sett ett behov att införa dykförbud då. Som undervattensfotograf och dokumentärfilmare har jag svårt att förstå det behovet. Och några godtagbara alternativa lösningar verkar inte finnas enligt konsekvensutredningen. Men flera organisationer har reagerat kraftigt. Sammantaget har 6 stycken områden föreslagits med totalt dykförbud. Och det som tycks uppröra mest är att dykförbudsförslagen inte alls bara inkluderar områden med ögonkorallrev, utan även innefattar grundområden. Det är ju de populäraste ställena i Kosterhavet för sportdykning. Varför ska de innefattas i ett dykförbudområde? Det har ju överhuvudtaget inte med ögonkorallerna att göra. Att vi har föreslagit de här områdena, det är ju för att dels så är det bottenskydd i de här områdena då, så man får ju inte idag ankra där. Och det är samma områden som vi har fiskeförbud i. Det är också lite för tillsynens skull. Det är ju enklare att ha samma områden som vi till exempel har fiskeförbud i nu då. Länsstyrelsen bedömer att ikraftträdandet av föreskriften inte kräver några särskilda informationsinsatser. Men många är besvikna av bristen på dialog. Svenska Sportdykarförbundet är också kritiska till förfarandet. Nej, vi har inte blivit kontaktade utan jag efterfrågar ju det i vårat yttrande till Länsstyrelsen. Och de har inte kontaktat oss efteråt heller nu. Nej, men vi tänker ju att det är sportdykning och då handlar det ju om alltså från ytan och ner till sportdykningsdjup. Och det begränsar ju väldigt mycket för fridykning kan ju inte heller förekomma i så fall på de här platserna. Men nu verkar det ändå som att Länsstyrelsen kommer backa och justera områdena så att de inte inkluderar några grundområden. Är det så som du säger att det råkar vara ett par av de mest populära dykområdena så då får vi titta på det. Är det då ändå motiverat med ett dykförbud på själva korallreven? Vi har träffat Robert Eriksson, initiativtagare till Dive Lofelia, som sedan 25 år tillbaka drömt om att vara den första dykaren att nå de mytomspunna korallreven. I somras lyckades han och hans team hitta dem på nära 100 meters djup. Som marinbiolog så har jag ju längtat och drömt om den där dagen.
Han säger att han under 2 års tid försökt att få till ett möte med Länsstyrelsen, men att han aktivt nekats. Nu berättar han för oss. Vi som dyker på det här djupet på de här korallerna, vi gör ju det av upptäckarglädje och också med syfte med att dela med oss av den rådata som vi samlar in då i form av skriftlig film. Vi kan kalla det för medborgarforskning. Och den medborgarforskningen tror jag är viktig för den allmänna miljöövervakningen. För naturligtvis är det så att myndigheterna inte kan göra all miljöövervakning överallt, alltid. Ja, vi är ju nere med stereosyn och fotar och filmar. Vi har ju en helt annan upplösning på det vi ser jämfört med en kamera på en ROV till exempel eller en brottvideo. Och han vill genom fortsatta dykningar bidra med kunskap om korallerna. Men Länsstyrelsen ser det på ett annat sätt. Teknisk dykning och dykning med undervattenskamera i området riskerar att medföra att dykare eller kamera skadar korallerna genom stötar eller fastnar i korallerna. Vi vet ju då att det finns intresse från tekniska sådana avancerade djuphavsdykare. Och vi är rädda för att det händer någonting, att man stöter i dem med kamera eller så vidare. Dyker man på den här nivån så är man väl medveten om sin position i vattnet, sin avvägning och så. Man krockar alltså inte ner i botten eller klättrar på korallrevet på något sätt. Myndigheten skriver att man kan tänka sig att även utländska dykare kan vilja komma hit för att dyka på koraller och att det blir ett hotspotområde för djuphavsdyk. Det är en oerhörd ansträngning som ligger bakom. Det är inte bara att lasta båten på morgonen och åka ut och dyka. Så nej, jag ser ingen som helst risk att det skulle bli en hotspot. Idag är det väldigt få dykare som har förmåga att göra denna typen av dyk och ännu färre tycks vara intresserade. Dyken är kostsamma i både tid och pengar. Nej, idag är det inte fler. Men det vet vi inte hur det ser ut i framtiden. Det är ju så när man gör föreskrifter så måste man tänka framöver. Alltså saker och ting utvecklas och det förändras och då måste man också liksom hänga med lite. Eller man gör ett problem av något som inte är ett problem. Ja, fast vi är rädda för att det blir förstört. Det är ju därför vi föreslår detta. Att vi ser en risk. Men Länsstyrelsen föreslår ändå att undantag kan göras mot dykförbudet. Ja, för Länsstyrelsen själva. Det blir som ett monopol för kunskapen. Ju fler kontaktpunkter man har gentemot allmänheten, desto bättre blir det. Och då synes ju ett förbud vara kontraproduktivt. Min önskan det är att Länsstyrelsen ska ta tillbaka sitt förslag om dykförbud. Och min förhoppning är då att man ska inleda en dialog med oss som kan tänkas vara intresserade av att dyka på i de här områdena. Men jag tvivlar inte på det, att inte de är försiktiga. Men fortfarande är det ju så att det kan hända saker och ting. Blir det att sila mygg och svälja kameler? Vid Väderöarnas Natura 2000-område och i Kosterhavets nationalpark finns det utöver ögonkorallerna flera andra hotade arter. Flera av dem lever i exakt samma miljöer som där man alldeles runt omkring ögonkorallreven tillåter bottentrålning efter nordhavsräkor, som dessutom i sig är rödlistad. Våra havsmiljöer står inför sina största utmaningar någonsin och tveklöst behöver havet skyddas i större utsträckning. Men samtidigt är det inte nu vi behöver kroka arm för att fler ska kunna upptäcka, fler ska kunna rapportera och fler ska kunna dokumentera kring förändringar som sker i havet. Behöver vi inte fler ögon och inte färre under vattenytan?